Jag tror att den inte funkar. Upp med paraply du har, Ville, få se. Så ja. Ja, vet du vilka som tycker om rönnbär då? Det tror jag skater och kråkor tycker om dem och fåglar. Men inte räven. Jag får berätta för Ville vad du har sett för djur idag som borta vid änden av. Det var en höllpadda. Ville, vet du, vi såg för djur idag när vi var mot änden. Vi såg en sköldpadda. Han simmar ut på flotten. Vatten.